Trummorna låter verkligen bra. Vilken virveltrumma. Och lyssna på basisten. Han vet hur man spelar med den rätta känslan. Det är en svängig orkester vi lyssnar på. Det är ingen orkester. Det är den nya spännande keyboardserien Casio Tonebank. Det är faktiskt sant. Varenda ton som du nyss hört och all den musik du kommer att höra den närmaste halvtimman är spelad på ett Casio keyboard, likadant som ditt. Varför är det så bra att ha en hel orkester i en låda? Jo, till skillnad från vissa musiker som jag känner så säger den inte emot mig. Och den finns alltid till hands. Hej, jag heter Jay Levi och jag ska visa dig hur just du kan spela med denna orkester med hjälp av Casios keyboardprogram. Jag lovar att du inom den närmaste halvtimmen har lärt dig allt som du behöver veta för att komma igång med ditt nya Casio keyboard på ett roligt och enkelt sätt. Kom med mig så ska jag presentera dig för resten av orkestern. De olika keyboarden i Casio Tonebank-serien kan skilja sig lite mellan modellerna, men grundkonstruktionen är lika i samtliga keyboard i serien. Det vi ska lära oss här fungerar på samtliga keyboards. Låt oss starta från grunden. Kontrollera att du satt i batterierna rätt. Eller om du använder adapter, se till att det är rätt eliminator, Casio original, och att den är rätt ansluten. Sätt nu power cord-knappen i läge on. Bry dig inte om de andra knapparna ännu, vi kommer snart till dem. Justera ljudvolymen till lagom styrka. Hur högt du vill spela bestämmer du själv och kanske dina grannar. Notera att när du sätter på ditt keyboard så ställs alltid pianoljudet in automatiskt. Om en stund ska jag visa dig hur du byter till något av de andra fantastiska ljuden. Som en del i keyboardprogrammet kommer vi i fortsättningen att använda ett tidsindex. Notera numren uppe i högra hörnet på bildskärmen. Dessa nummer ger dig möjlighet att snabbspola fram eller tillbaka till det avsnitt du vill repetera. Casio-indexsystemet erbjuder dig att studera i din egen takt. Så du behöver inte vara orolig att gå miste om någonting eftersom du på ett enkelt sätt kan gå tillbaka till just det avsnitt som du vill studera närmare. Detta gäller samtliga avsnitt i program. Det bästa med att lära sig spela på ett instrument är att man delar med sig av det roliga till familjen och vänner. And if your friends happen to be as beautiful as my friends are, well, it's even more fun. Det här är Andrea och hon är vårt första musikaliska offer idag och ska hjälpa oss att demonstrera några av de saker vi ska lära oss. Är du redo att spela? Jag ska göra mitt bästa, men något offer vill jag då verkligen inte vara. Oj, vi har just börjat och jag har redan problem. En sak vet jag som inte blir något problem, och det är att spela och känna igen 5 stycken toner. Vänta, rör inte knapparna ännu. Följ med här istället. Håll händerna avslappnade med fingrarna lätt böjda, precis som om du håller en liten lätt boll eller ett ägg. Det är viktigt att vara avslappnad och lugn. Det är bra. Försök att hålla armarna parallellt med keyboard. Det musikaliska alfabetet består av noterna A, B, C, D, E, F och G. Vi ska börja med att lära oss de 5 noterna C, D, E, F och G. C-tangenten är den som ligger alldeles till vänster om de 2 svarta tangenterna. Och mellan C är det första C som ligger till höger om kordsektionen på din keyboard. Andrea får se om du kan hitta mellan C-tangenten. Ja, jag tror jag hittat den. Alldeles riktigt. Det var bra. De vita tangenterna till höger om C-tangenten är D, E, F och G. Med tummen spelar du C, med pekfingret D, långfingret E, ringfingret F och med lillfingret G. Nu ska jag spela en funkrytm genom att använda autorytmsektionen. Jag ska förklara mer om rytmsektionen lite senare, men först ska jag visa ett roligt sätt att spela dessa 5 noter med rätt fingersättning. Tummen på C, pekfinger på D, långfinger på E, ringfinger på F och lillfinger på G. Nu vill jag att vi allihopa ska spela tillsammans. Andrea, var med och rappa. Tummen på C, finger 2 på D, finger 3 på E, finger 4 på F och finger 5 på G. Det var jättebra. Nu när du lärt dig allt du behöver om tonerna C, D, E, F och G ska vi titta på hur det ser ut i notskrift. Nej, låt bli knapparna. Nu ska vi ägna en stund åt att se hur notskrift ser ut. Om du lär dig noter så finns det 1000-tals melodier i notböcker att köpa.
Jag har även en liten rolig överraskning att komma med. Snart ska du få se hur man på ett enkelt sätt kan förvandla pianoljudet till ett flöjtljud. Ganska fantastiskt, eller hur? Låt oss först se hur tonerna C, D, E, F och G ser ut i notskrift. Och kom ihåg att snart kan du spela tillsammans med oss. Välj själv om du vill repetera detta avsnittet eller gå vidare. Nu ska vi skriva ut de fem tonerna på notraderna. Notraderna består av fem linjer med fyra mellanrum. Namnet på tonen talar om på vilken linje eller vilket mellanrum noten är placerad. Så här ser C, D, E, F och G ut i notskrift. Som jag lovade förut ska jag visa dig hur du kan skifta mellan mängder av ljud på din Casio keyboard. Så här ändrar du ljud i preset-banken. Leta reda på select-knappen i tone-sektionen på ditt keyboard. Har du hittat den, Andrea? Ja, jag har hittat den. Bra. Lägg märke till att vid varje tonknapp står det två ljudnamn. Ett över och ett under. Genom att trycka på select-knappen väljer du mellan det övre namnen respektive det nedre. Den röda indikeringslampan vid select-knappen visar om du valt den övre eller den nedre ljudraden. Tryck på select-knappen och sen på den tonknapp som har namnet Synth Read. Det gick ju bra. Vill du ha något annat ljud istället så fortsätt pröva ljud. Och det är ju din Casio trots allt. Så stäng av videon och lyssna igenom alla ljuden. Samtidigt kan du passa på att öva de fem tonerna du lät dig. C, D, E, F och G. Nu tycker jag det är dags att vi använder det vi har lärt oss och spelar en låt. För att du lättare ska kunna följa med i notskriften ska vi använda oss av en hoppande boll som visar de toner vi ska spela. Bollen kommer att hoppa till den ton du ska spela och sen stanna tills det är dags att släppa tangenten för att därefter hoppa till nästa ton. Andrea och jag ska nu spela ett mycket känt stycke av Ludwig van Beethoven som heter Ode to Joy. Lyssna nu och håll ögonen på bollen så ser du vilka toner vi spelar. Varje takt i det melodi vi ska spela har fyra fjärdedels puls. Detta kallas även för 4-4. Varje takt har fyra pulsslag, där varje slag är en fjärdedels not. En takt kan även bestå av två halvnoter. Detta kanske verkar lite invecklat, men i själva verket är det inte så svårt. Snälla, snälla, rör inte knapparna. En halvnot är med andra ord dubbelt så lång som en fjärdedels not. Låt oss spela Ode to Joy igen. Den här gången ska vi titta på varje tons rytmik. Alltså hur mycket varje not är värd. Bra! Om du vill prova något nytt med melodin vi just lärt oss kan du flytta höger hand uppåt på klaviaturen. Räkna sju vita tangenter från mellan C. 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Den sjunde tangenten är också ett C. Bara att det klingar ljusare än mellan C. Om du nu spelar Ode to Joy igen fast med högra handen där uppe så blir det exakt samma melodi men då en oktav upp. Tonerna klingar ljusare. Då provar vi. Vad vi nu har gjort är att vi spelat melodin en oktav upp. Förresten, när vi spelade detta exempel tillsammans är jag säker på att du märkte det fantastiska trumspel som kompar oss. Detta fantastiska komp, plus mycket mer, är inbyggt i din Casio Tonebank Keyboard. Om du undrade var resten av orkestern fanns,
så var det just det, inne i keyboarden. Och vi ska snart bekanta oss mer med den. En sak som verkligen gör din nya Casio keyboard väldigt speciell är att den har en så kallad tone bank. Med denna funktion kan du kombinera ihop olika förprogrammerade ljud för att skapa nya spännande kombinationer. Detta är väldigt lätt att göra. Titta här. Först ska vi välja ett ljud i preset tones. Det första ljudet kommer att bli grundljudet. Låt oss börja med jazz organ. Play your keyboard and notice what it sounds like. It sounds like a jazz organ. Tryck sen på Tonebank-knappen. Nu kan vi välja ett annat ljud som kan kombineras ihop med det första ljudet vi valde. Varför inte brass ensemble? Let's now choose any other preset tone. Oh, how about the brass ensemble preset? Spela nu på klaviaturen och lyssna på det nya ljudet. Vad du hör är en kombination av de två ljud som vi valt. För att göra andra ljudkombinationer, tryck på Tonebank-knappen igen och så vidare. Tryck på pausknappen på din video och experimentera fram olika ljud. Du kan exempelvis kombinera bells med piano eller organ med gitarr och så vidare. Du har ett helt ljudbibliotek att experimentera med. Testa själv. Nu när vi lärt oss denna nya funktion att skapa ljud, så varför inte använda det samtidigt som vi lärt oss en ny melodi? Jag är säker på att du känner till melodin Love Me Tender. Tro det eller inte, men det enda toner vi behöver för att kunna spela den är våra gamla vänner C, D, E, F och G. Bollen kommer att visa dig vilka toner du ska spela på klaviaturen tillsammans med oss. Då spelar vi. Jättebra. Elvis skulle ha blivit stolt om han hade hört oss. Låt oss gå vidare till nästa moment. Nu när vi kan spela en melodi med alla de fantastiska ljud som finns i ditt keyboard, så tror jag det är hög tid att träffa de andra medlemmarna i bandet. Först ska vi träffa våran trummis. Casio använder samma teknologi som den som gör att en CD-spelare låter så bra. Trumljuden är digitalt inspelade. Det är därför som det låter som riktiga trummor. Så här gör du för att kunna spela trummor på tangenterna. Tryck på percussion-tumknappen och ditt keyboard blir ett gigantiskt trumset. Detta ger dig möjlighet att spela samtliga trum- och percussionljud på klaviaturen. Sätt en video i pausläge och spela lite trummor och rytminstrument. Jag är säker på att du kommer att bli imponerad av det otroliga ljud som kommer ut. Genom att använda denna funktion kan du spela trummor till en grammofonskiva eller tillsammans med andra musiker. Jag är säker på att du kommer att hålla med om att det inte är lätt att hålla ett stadigt tempo samtidigt som du ska spela alla de percussioninstrumenten som en trummis gör. Men bli inte orolig. Var lugn. Casio keyboarden har också en inbyggd autorytmsektion. Låt oss titta på hur den fungerar. Leta reda på rytmsektionen på din keyboard, Andrea. Select-knappen i rytmsektionen fungerar precis på samma sätt som knappen i tonsektionen. När lampan bredvid select-knappen lyser kan du välja bland de rytmnamn som står ovanför rytmknapparna. Och när den är släckt kan du välja bland de under. Tryck på start-stopp-knappen. Jag är säker på att du inte visste att du var en trummis. Det låter verkligen bra, eller hur? Vad du lyssnade på är en rockrytm som spelar en rak enkel 4-4 takt. Alltså fyra pulsslag i varje takt. Låt oss nu räkna tillsammans med rytmen så vi får in den rätta känslan för tempot. Och 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det är bra. Låt rytmen fortsätta gå. Låt oss titta på funktionen för tempoknapparna. De används till både hastigheten och tempot. Man ökar respektive minskar tempot. Dessa knappar är mycket användbara när vi ska lära oss en ny melodi. Du kan starta med långsamt tempo och sedan öka allt eftersom du lärt dig melodin. Låt oss nu se vad vi kan göra med autorytm. Jo, välj pop 1-rytmen i rytmsektionen. Tryck nu på startknappen och lyssna på rytmen. Och 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Lyssna på André och mig när vi spelar Love Me Tender. Då börjar vi.
this time it's your turn at home. Pause your video. Nu är det din tur. Sätt din video i pausläge och spela melodin Love Me Tender tillsammans med rytmen. Ja, det lät bra, men jag vet inte. Det kändes som om det saknades något. Det har du alldeles rätt i, Andrea. En orkester måste ju bestå av fler än en trummis och en melodispelande keyboardist. Vi skulle behöva lite fler instrument i kompet. Ett musikaliskt ackompanjemang består vanligast av ackord. Ett ackord är när tre eller fler toner spelar samtidigt. I de melodier vi spelar här idag använder vi två typer av ackord, dur och mollackord. Här är ett durackord. Och här är ett mollackord. Ajaj, rör inte knapparna, det är ändå inte så viktiga. Jag vet, det här låter jättekrångligt och svårt att lära sig. Du tror säkert att det är så gott som omöjligt för en nybörjare att lära sig att spela tre toners ackord med ena handen, samtidigt som den andra handen ska spela melodi. Nåja, om du inte redan gissat det så har jag en överraskning åt dig. Casio har byggt in ett auto-ackompanjemangssystem i din keyboard, vilket gör att du kan spela ackordet med bara en eller två fingrar. Så här fungerar Casio auto-ackompanjemangssystemet. Sätt power chord-knappen i läget Casio chord on. Nu har vi aktiverat Casio-kord-funktionen som ger oss möjlighet att med ett eller två fingrar att spela de flesta kord. Om du nu trycker ner en tangent från F-tonen och neråt får du tre toners ackord. Med ett finger så får du ett durackord. Tryck på en C-tangent och du kommer att höra ett C-durackord. Trycker du ner en D-tangent erhåller du ett D-durackord. E-tangenten ett E-durackord och så vidare. Kommer ni fortfarande ihåg Love Me Tender? De ackord som behövs i melodin är F-dur, G-dur och C-dur. Spela dessa ackord tillsammans med mig. F, G och C. Enkelt, eller hur? Om det bara står en ackordsanmärkning per takt så spelas ackordet i hela takten. Du byter ackord först när du ser en ny ackordsmarkering. Nu ska vi höra hur det här låter när vi sätter ihop hela orkestern. Först trycker du på synkro-fill-in-knappen så att dess lampa tänds. Här är den. Den knappen förbereder vår orkester att börja spela och fungera som en elektronisk dirigent. Nu ska vi välja rytm. Låt oss prova pop 1. Men senare kan du givetvis experimentera själv. Tryck på start och rytmen startar. Och 1, 2, 3, 4. Gör dig redo. Så fort du trycker ner en tangent i kordsektionen kommer trummorna, basen och keyboardet att spela helt perfekt tillsammans. Låt oss börja med att bara spela ackordet till kompet. Andrea, prova att spela tillsammans med mig. Vi är en orkester, eller hur? Jag trodde aldrig att det skulle vara så enkelt att spela keyboard. Bra. Praktisera nu det vi har lärt oss. Sätt din video i pausläge, sätt synchro fill-in-knappen i läge on och spela ackorden till Love Me Tender med vänster hand. Låt oss nu spela både ackord och melodi. Andrea, kan du vara snäll och visa oss hur detta går till? Så här ska det då spelas. Det gick ju jättebra. Du gjorde både mig och Elvis imponerande. Som jag sa så var det ganska enkelt. Nu är det dags för dig att sätta din video i pausläge och praktisera det vi just har lärt oss. Spela ackorden med vänster hand och melodin med höger. Om du går tillbaka och repeterar något så skriv ner indexnumret och backa sedan din video till det avsnitt du vill repetera. Undrar du hur jag fick orkestern att spela så speciellt i slutet av melodin? Då ska jag visa hur jag gjorde. Leta reda på intro-ending-knappen. Genom att trycka ner denna knapp under sista takten i melodin så erhålls en rytmvariation i slutet av melodin. Du kan också göra en rytmvariation i början av melodin genom att trycka ner intro-ending-knappen. Jag tror nog du börjar förstå att det verkligen är en orkester inbyggd i din Casio. George Harrison hade ju en stor hit med melodin Got My Mind Set On You. På grammofoninspelningen spelade Ringo Starr, Eric Clapton, Jeff Lynne
och Elton John. Idag ska din Casio Toneband Keyboard ersätta dessa fantastiska musiker och kommer att spela exakt som dem. I den här melodin används både durackord och mollackord. Du kommer väl ihåg hur man spelar ett durackord, eller hur Andrea? Visst, man sätter power chord-knappen i läget Casio chord och trycker ned en tangent i kordsektionen. Bra, vi går vidare och lär oss hur man spelar ett mollackord. Tryck ner två tangenter samtidigt. Namnet på ackordet blir detsamma som den lägsta av de två tonerna som du trycker ner. Exempelvis om du trycker ner tonerna C och D så får du ett C-mollackord. Det är inte nödvändigt att tangenterna ligger in till varandra. Trycker du ner tonerna C och F så får du fortfarande ett C-mollackord. Du blir nog förvånad över hur många melodier du kan spela med bara två fingrar tack vare Casio-kordsystemet, både dur och i moll. Jag antar att en sådan melodi är Got My Mind Set On You. Alldeles riktigt. Vi börjar med att lära oss ackorden tillsammans. Sätt knappen Power Chord i läge Casio Chord On. Kom ihåg att man spelar ett mollackord genom att trycka ner den tangent vars ton har samma namn som ackordet, plus en tangent till höger. Durackord får vi genom att bara trycka ner en tangent. Medan min Casio spelar rytmen och ackompanjemanget så spelar vi tillsammans de ackord som kommer att visas. Då försöker vi. Here we go. Nu när vi kan ackorden ska vi lära oss melodin. Som vanligt ska vi följa den hoppande bollen. Då sätter vi igång. Here we go. Precis innan sista refrängen kanske du märkte att vår Casio-trummis gjorde ett så kallat fill-in, en trumvariation. Detta är en mycket användbar funktion som görs med hjälp av synkro-fill-in-knappen under tiden som en rytm spelas. Den funktionen används vanligen innan en refräng eller mellan två refränger. Experimentera på egen hand, prova lite här och var under melodin för att hitta rätta ställen där det passar in. Det är bara att leka. Nu är det hög tid för dig där hemma att spela melodin med båda händerna. Välj rytmen Rock 2 på ditt keyboard. Kom ihåg att sätta power chord-knappen i läget Casio Chord On. Kontrollera att synkro fill-in-funktionen är aktiverad. Sätt din video i pausläge och öva på melodin tills du kan det. Kom ihåg att du kan justera tempot. Öva in melodin i ett långsamt tempo och öka sedan tempot. Okej. Tryck på start-stopp-knappen. Kontrollera tempot under ett par takter så att det känns lagom. När du ställt in rätt tempo så trycker du på någon av tangenterna i kordsektionen för att starta ackompanjemanget. Kom ihåg att om du vill ha en trumvariation
så trycker du bara på synkro fill-in-knappen. Lycka till! Nu ska vi avsluta dagens lektion med en av Beach Boys hitmelodier, Kokomo. Den ger oss möjlighet att använda allt som vi hittills har gått igenom och lärt oss. Först av allt ska vi pröva ackorden. Välj rytmen pop 1 i rytmsektionen. Power-kordknappen sätter du i läget on i Casio-kordsektionen. Spela nu ackorden tillsammans med mig. Okej, då kör vi igång. Spela melodin en gång till. Följ bollen som vanligt. Follow the Casio bouncing ball as it shows you the melody. Du har tidigare lärt dig hur man spelar melodi och ackompanjemang samtidigt. För att få orkestern att spela Kokomo använder du Pops rytm 1. Tryck nu på synkro fill-in-knappen och prova att spela melodin. Om du behöver gå tillbaks och gå igenom något av de tidigare avsnitten så är det praktiskt att använda videobandets tidsindex. Vi har nu gått igenom en hel del moment. Du har fått lära dig lite om grunderna i musik och jag har visat dig hur du kan använda de olika funktionerna på ditt Casio-keyboard. Vänta lite, Jay. Hur var det med den där knappen du visade mig förut? Aha, den knappen. Jag väntade med det här. Du förstår, mitt keyboard har en speciell knapp. Titta här vad vi kan göra med lite hjälp av Casio-magi. Jag får tacka för mig och jag hoppas vi ses snart igen. Och kom ihåg att övning ger färdighet.